Ska vi kolla igenom en bok, tänker jag. Mermaids Coloring Book av Christine Caron, eller Caron, jag vet inte. Kolla så att ni ser. Det är en ensidig, kan jag säga med en gång. Så det är alltså en bild på varje sida. Skithärliga bilder tycker jag. Den gillar jag verkligen. Den tycker jag, åh, jag är sugen på att måla ögon. Givetvis då, eftersom den heter Mermaids, så är det sjöjungfrur i denna boken. Här kan man ju träna på att måla hud med. Det behöver jag. Ursäkta om jag sluddrar, jag har halstav lite i munnen. Den var fin med. Det är lite andra bilder än vad jag brukar måla, så den här är jag jättesugen på att måla i. De har så vackra ögon, har ni sett det? Så, det var alles. Det är inte så många bilder i den. Det är inte hur många sidor det är, men det kan ni säkert läsa i texten här ovanför. Så, Mermaids coloring book heter den. Killevippen på er, gullvippor.